Att frilägga något betyder att du tar en detalj från en bild och ser till att bakgrunden blir transparent. Du kan sedan använda den i en ny bild eller skapa en bild med ett filformat som stödjer transparenta bakgrunder. Vanligast är GIF eller PNG. I Pixlr finns det olika verktyg att använda för att frilägga detaljer i bilder. Det gäller att hitta det smartaste verktyget till det arbete du ska utföra. Ibland får du använda lite olika verktyg för att nå dit du vill. Som sagt finns det flera olika vägar att uppnå samma mål. Jag tänker visa lite olika verktyg som du kan markera med, det vill säga ringa in det du vill arbeta med, så som jag visar nu. I nästkommande filmer kommer jag visa de olika verktyg som du kan använda till friläggning. Jag kommer avsluta med att visa hur vi arbetar med en uppgift på skolan. Vi hörs i nästa film.